Kära aktieägare, välkomna till Fingerprint Cards AB årsstämma för 2021. Jag heter Christian Fredrikson och jag är VD för bolaget, detta fantastiska bolag. Jag ska gå igenom vad som hände, om man kan gå igenom det på ett kort anförande eftersom det var ett otroligt år för alla i hela världen, såklart 2020 med pandemin. Såklart i minne för alla och som fortfarande pågår. Men jag ska prata om hur det gick året för oss som bolag, som personal och hur det har gått med vår business. Låt mig börja med 2020 i korthet. Jag brukar alltid prata om hur viktigt innovation är i high-tech och det är det som är grunden för allt vad vi gör. Och lanseringen av den här nya innovativa sensorn FPCS 1542 stärkte absolut vår marknadsposition inom den mobila branschen. Det är en fantastiskt nytt sätt för oss att öka marknaden för oss. Till och med inom en så hård konkurrerad bransch som inom den mobila branschen. Jag är mycket glad över det här. Det var ett fint arbete från så många människor i bolaget att fortsätta innovera inom den branschen. Vi gjorde också design wins för Fingerprints nya PC-lösning för en ledande global PC-tillverkare. Och vi är faktiskt nu idag då levererar till två av de största tre PC-tillverkare i världen. Det är en ganska stor och fin bransch som väntar oss här inom PC. En härlig ny fot för oss som bolag. Vi lanserade också andra generationens T-shape, en otroligt fin lösning med för biometriska kort som vi har lanserat och som kommer ut i marknaden i år. Överhuvudtaget så var det ett mycket stark efterfrågan för våra produkter under det gångna året. Men vi hade ju såklart, som vi har flera gånger sagt, en otillräcklig tillgång till produktionskapacitet som såklart gäller för flera olika bolag som arbetar med chipperna inom industrin och semikonduktordelen. Några ord då om den här globala halvledarbristen, så det är klart att vår försäljning och bruttomarginal påverkades av den här otillräckliga tillgången till produktionskapacitet. Och det är självklart att det är otroligt viktigt för oss att arbeta för att bredda på det. Det geopolitiska läget har ju ökat den inhemska efterfrågan på chip i Kina. Och samtidigt så har ju behovet av chip generellt sett stigit på grund av den extremt accelererande digitaliseringen i världen. Som såklart delvis är ett resultat av coronaviruspandemin som vi alla vet och har gått igenom nu med att arbeta hemifrån och allt det hämtade med sig. Så arbete med fortsatt bredda vår leverantörsbas är mycket viktigt för oss. Det är ju så när man har att göra både mjukvara och hårdvara. Så det är ju dels viktigt för att minska riskerna i försörjningskedjan. Och dels för att kunna positionera oss för tillväxt och fortsatt tillväxt. Det har varit mycket utmanande helt klart inom den här delen och arbeta. Där vi ska kunna titta både på pandemin och geopolitiska situationer så som flera andra företag också måste kunna göra. Vi har intensifierat och investerat under året för att säkra ytterligare leverantörer av viktiga komponenter som är inom som utanför fastlandskina. Och det här arbetet fortsätter. Vi gör framsteg och det här arbetet är fortsatt högt prioriterat under 2021 och kommer säkert att vara det också nästa år för att fortsätta med det arbetet. Som sagt, vi lanserade FPCs nya 1542 som är vår senaste innovativa sensor för smartphone som jag tittar på mobilbranschen lite. Det är en ultratunn sensor med en svängd form, en kurvig form och det är ju fantastiskt att kunna göra inom chipindustrin och ASIC-utvecklingen något sådant. Så den är avsedd för sidomontering och fungerar mycket väl med de senaste smartphone-modellerna.
till exempel vikbara telefoner, foldable phones som det heter, eller mobiler där skärmen täcker hela framsidan. Den har tagits mycket väl emot på marknaden med, och vi har lanserat den. Det är en absolut volymprodukt för oss redan. Och denna nya sensor har ju bidragit till förbättrad bruttomarginal för oss som bolag nu, steg för steg. Vi är faktiskt klart över 500 telefonmodeller som har lanserats med Fingerprint Cards teknologi. En fantastisk milstolpe för oss inom mobilbranschen. Och nu börjar vi också med över 20 lanseringar faktiskt inom PC-industrin. Och med det in i PC, så vi lanserar alltså en ny PC-lösning. Och det där, vi har redan datorer från Acer, Asus, Google, HP, Huawei, Microsoft, Samsung och Xiaomi som har lanserat. Och vår nya PC-lösning som lanseras 2020 så har redan design wins från alltså flera andra PC-tillverkare. Och jag sa redan tidigare att vi har nu alltså redan två av de tre ledande tillverkarna av PC-datorer så har vi som är vi, sådana som vi arbetar med. Det är en fantastisk insats och en otroligt fin ny bransch för oss att komma in i det här med PC-branschen som såklart också äntligen börjar få biometri. Jag tror att alla är helt färdiga med att hålla på att använda sina passwords för att komma in i PC:n och att kunna använda en fin sensor med fingerprint att komma in och öppna upp för säkerhet för betalningar. Är absolut det vad konsumenterna och människorna vill ha. Om biometriska kort så hade vi den första kommersiella lanseringen. Gjordes såklart förra året och tre kommersiella lanseringar har gjorts hittills med mycket bra feedback från användarna. Det är ju det viktiga för oss för att bankerna ska gå vidare, att kunderna är nöjda. De känner att det är säkert, det fungerar varje gång med den kommersiella korten som är så viktigt när man står och betalar, att den alltid fungerar faktiskt. Den stora banken, den största banken i Europa, BNP Paribas, har klart varit en succé och de är mycket nöjda. De har initialt gick de ut med 15 000 kort, biometriska kort till sina kunder. Och nu förbereder de att erbjuda som bäst sina kunder, alla sina kunder och kontor så har en möjlighet att få korten i mitten av 2021 som de själva har sagt. Crédit Agricole, som är alltså den tredje största banken i Europa, har också börjat sin lansering med ett antal kort och planerar också att rulla ut hela den här tjänsten i Frankrike under den andra halvan efter sommaren av 2021. Så två helt otroligt fina och som flera gånger också med kontaktlös hände det så att det började faktiskt i Frankrike. Och här har nu alltså två stora banker lanserat med vår lösning. Det är helt klart ett sätt för banker att differentiera sig och hämta nya tjänster, innovativa tjänster, att bredda på användandet av att betala digitalt och betala med sina kort utan att behöva använda PIN-koder säkert hygieniskt. De har också nyligen annonserat BNP Paribas sitt biometriska kort i flera stora franska tidningar. Här ser ni en av dem. Där de har gått ut och börjat vill visa vad den här nya tjänsten innebär. Och undersökningar visar faktiskt att flera konsumenter är villiga att till och med byta bank för att få tillgång till ett biometriskt kort. Och vi hoppas att vi ska kunna se det också i Sverige här inom den kommande tiden. Det finns faktiskt också andra banker som kommer att lanseras självklart i år. Så vi återkommer till dem medan det här framskrider sen vidare. Som sagt och har sagt några gånger tidigare så har alltså hittills 23 kontaktlösa biometriska betalskortstester och piloter gjort. Och vi är med, Fingerprint Cards är alltså med i alla dem. Och det har gjorts tre kommersiella lanseringar med biometriska kort. Och vi är också där med i alla de tre kommersiella lanseringarna. Vi står samtidigt bara i början av den utvecklingen som har att göra med biometri och digitaliseringen.
Om vi tittar på längre avstånd så måste jag säga och ta fram ännu det vad vi tittar på när vi tittar på här år 2026 och framåt. Så här ser man lite av de volymerna. Vi har ju levererat över 1,2 miljarder sensorer som bolag hittills, allt som allt. Och om man tittar på storleken av de här marknaderna per år så ser vi att inom mobilbranschen så kommer det att finnas och levereras från 2026 och därefter och framåt från det cirka 1,4 miljarder enheter per år. PC-branschen kommer också att vara mycket bra och en fin bransch som kräver mer säkerhet i sig och för sig. Och där kommer vi förväntar vi oss över 170 miljoner enheter per år. Det här är alltså biometriska lösningar som lanseras inom PC-branschen. Inom metallindustrin så ser vi upp till 3 miljarder enheter per år. När metallindustrin har kommit igång access så tror vi över 100 miljoner enheter per år. Så det här är tillsammans över 4,7 miljarder enheter per år. När man tittar över 2026, från 2026 och framåt. Så en fin bransch, men säkert mycket konkurrens, mycket snabba händelser, kräver mycket innovation, mycket nya produkter. Och det är det som vi är ivriga att fortsätta göra när vi förbereder oss för en tillväxt som bolag. Vi har också anpassat den legala strukturen för att kunna driva tillväxt som vi också meddelade marknaden. Så vi har två regionala kontor som har skapats faktiskt för Shanghai, det mobila, och Zoo för betal- och access-industrin. Det är så att inom den här branschen så är de flesta största mobiltillverkarna är baserade i Asien. Och vi levererar till 9 av de 10 största mobiltillverkarna i världen, alla andra utom Apple. Så det är för oss speciellt kraftigt i Asien som all vår mobilverksamhet sker. Största delen av mobilverksamheten sker. Medan världens tre största betalkortstillverkare finns i centrala Europa. Och som vi har sett just så i Frankrike lanserade Europas största bank och tredje största bank lanserade tjänsterna. Det här ska öka vår flexibilitet, snabbhet, kostnadseffektivitet. Och det är tydligare fokus på våra två enskilda affärsområden som alltså lever lite olika ekosystem och lite olika lösningar. Extremt intressant. Jag räknar här PC med i det mobila, fast där såklart är det andra leverantörer också. Och det ser vi fram emot att fortsätta bredda på bolaget in i de fyra benen som vi har. Mobila, PC, access och betalindustri. Det är de fyra olika områdena som vi just nu arbetar med. Lite olika faser, alla fyra som jag har försökt förklara här. En fantastisk, intressant, utmanande och fartfylld framtid för bolaget vad det gäller produkter, innovation och möjligheter. Vi brukar alltid prata om våra kärnvärden som är så viktigt för bolaget, för det är det vad vi måste vara. Vi måste innovera och vara smarta för att kunna göra det, fokusera på det viktiga. Vi måste vara modiga och våga ta risk, expandera. Vi måste vara öppna för nya idéer, öppna för våra kunder och vi måste vara sammansvetsade i hur vi arbetar tillsammans genom geografiska positioner fast vi är på olika ställen, fast vi har en pandemi som har splittrat så måste vi kunna arbeta både på distans och nära och i olika geografiska områden. Och det har vår personal gjort. Jag vill tacka alla människor i det här bolaget som har gjort ett fantastiskt arbete under året. Det har varit mycket som har hänt, det har varit fartfyllt, det har varit flera utmaningar. Vi har lanserat otroligt mycket fina nya produkter och det är härligt, vi är ett produktföretag, vi njuter. Vi älskar att lansera nya fina produkter till våra kunder och till marknaden. Människorna har arbetat jättehårt i det här bolaget, det är en otrolig commitment de visar. Och det är också härligt med sådana kunder som vi har. De är globala ledare, kraftiga, krävande, tuffa och verkligen framgångsrika i sina branscher. Jag vill också tacka alla aktieägare för tålamod, för tro och för alla de
fina stunder som vi hoppeligen ska också kunna i fortsättningen göra och se till att alla mår bra med det här bolaget och har en bra framtid som jag tror stenhårt på. Jag ser framåt på 2021. Jag ser fram emot att träffas mera fysiskt. Jag hoppas att ni har det bra och sköter om er. Och för min del, tack så mycket. Hej då.